God morgon, Marcus Oskarsson här. Ja, precis. Nu är det helg och fint väder. Fan vad härligt, tänker ni. Då ska jag ta fram grillen. Skit i det, säger jag. Ta fram köttet och marinera det i en hink tillsammans med en flaska T-röd tills på söndag istället. Då på bakfyllan plockar ni fram grillen och har det riktigt, riktigt gött. Det var mitt lilla helgtips det. Nu får ni ha en riktigt, riktigt trevlig helg tillsammans. Puss och kram på er allihopa. Ja, precis.